Välkomna till matkanalen av Ala. Här så jag i väntan på att laga mat snabbare än fast food. Med mig har jag stjärnkocken Bella Resma. Tack så jättemycket. Jag känner mig adlad när du säger så här. Grymt. Jag trodde att du skulle reagera på att jag sa stjärnkock, för det är du inte. Nej, det gör jag inte. Nej. Och det står jag för. Det är det som kommer bli kul. Nu kör vi. Ja, in i kaklet. Miau. Hej. Så här går det till. Mm-hmm. Vi kommer ta en telefon, ringa en thai-restaurang. Okej. Okay. Beställa en röd kycklingcurry. Okej, okay, coolt. Yes. Våran vän, praktikant Matilda. Väninna, ja. Kommer cykla dit, hämta maten, köra tillbaka maten. När hon kommer tillbaka så ska vi vara klara med våran röda thai-curry. Innan hon är här? Ja, och den ska vara godare. Och den ska vara snyggare? Ja, allt. Allt, okej. Okay. Boom, jag är typ ganska taggad, ja, tror jag ändå. Bra. Men vi måste gasa igång det här för att vi ska ha ett tempo. Jag tror inte det kommer att vara ett problem med just dig. Okej. Okay. Det är fart i dig. Okej, tack. Varsågod. Okej. Matilda. Jag älskar att katten sticker fram där liksom. Ja, kolla din. Den ser helt tom ut alltså. Ja. Har du lust att knappa igång hennes kamera? Så ringer jag och bokar mat. Okej. Okay. Ja. Skitbra. Hej, jag skulle vilja säga en röd kycklingcurry takeaway. Curry. Ja. Det är bra så. Ja, tack. Ja, det kan ta 10 minuter ungefär. Okej, okay, jättesnäll. Tack så mycket. Ja, hej. Hej. Vilken guldrumpa. Okej, okay. Go, go, go. Okay. Cykla inte för snabbt. Nu rör jag kycklingen då. Nej, men du behöver inte göra det. Vet du vad du kan göra? Ja. Du kan skala morötterna, skala löken och sen skära ner den här. De där är små liksom buketter. Är du med? Okej, okay, bom. Alltså, jag kommer jobba så fort nu alltså. Ja, jag vet. Nu... Jag kommer låtsas att jag jobbar på akuten alltså. Det låter som att du går fort. Jag tror den fel håll. Ja, jag märkte det. Det här var ganska skabbig, den här moroten. Okej, okay, ta en annan morot. Nej, skitsamma. Alla har jobbat i Robinson. Det är klart vi kan äta skabbiga grejer. Ja, det där vill jag veta mer om. Ja. Hur dålig magen man var. På tänga. Mitt mag- och tarmsystem stängde av för jag gick in i så svår svält. Så jag kunde inte göra nummer 2 på... 7 veckor. Ändå, alltså på något sätt för mig, dröm, en gammal dröm. Jag tycker att du hade gjort under där, tror jag. Ja, du hade gjort det. När vi kom in i Robinson så hade de olivolja på burk. Ja. Jag brukar stå och dricka den så de blev sura på mig för jag bara drack liksom olivoljan. För jag bara, fan alltså, det här är ju nice liksom. Jo, men sen, det är inte tittarna vet här, det gör ju du till vardags också. Så att det är riktigt bra. Jag tror jag inte liksom. Den här gamla Bettan. Ja, då var vi igång. Okej, nu har jag tvättat dit. Ja. Sen, är du bra på att skära? Ja, nej, men jag löser. Så du kan ju skära typ såna där. Blir du glad då? Ja, då blir jag jätteglad. Jag känner att jag håller bra tempo. Gillar du katter eller? Alltså om du menar djuret? Ja, för det känns som att du antingen är en riktig katthatare eller en sån som faktiskt secretly bara deep down bara älskar ihjäl dig. Nej, men jag gillar katter mer än hundar. För jag har haft ångest, jag har stirrat på den. Tycker du att de blev riktigt så som jag bad om? Nej. Men så blir inget i livet, Nisse. Man kan ju inte få allting man vill, eller? Det ser ut som Bam Bam Bigelow. Nej, nu är du lite väl narcissistisk här. Nej, jag men det här räcker däremot. Det räcker. Vi skulle ta med morötterna. Nej, det blir skit. Det blir jättebra. Bra. Saltar vi vatten lite. Och sen kan du skära ner de här i sina buketter. Mm. Varför är du så bra på att laga mat? För att jag har jobbat som kock halva mitt liv. Är det så? Ja. Va? Det är därför jag är här. Jaha, okej. Okay. Jag vet inte. Jag är ju sämst på att laga mat. Nej, men innan jag började jobba som komiker så var jag kock. Löken, skär den så smalt du kan här. Ja. Och jag hade att bli långsamt och rätt än att gå snabbt. Okej. Okay. Men lagar du mat hemma annars? Nej, jag gör inte det. Jag är ju student också så att det är ju liksom... Alltså jag hittar på maträtter, vet, som är så här billiga och liksom vidriga. Det är så här... Vad blir det då? Men typ ägg ibland. Och så... Du hittar på maträtter som är billiga, vidriga. Vad kan det bli det? Ägg ibland? Nej, men jag tycker ägg och allting som har med kyckling gör, tycker jag är ganska läskigt egentligen. Jag vet inte, min bror har 2 jättetama höns som jag brukar typ chilla och kolla filmer med. Och så har jag dem i knä och gosar dem. Så alltid när jag... Alltså jag äter ändå kyckling så jag är så falsk. För egentligen så borde jag inte äta kyckling. Nej. Från mina kompisar. Ja, exakt. Hallå, är du arg eller är du glad? Jag är glad. Glad. Okej, bra. Men då ska jag ta hand om kycklingen då, snabbt. Det är som att skära i en katt för dig. Ja, men typ. Ja, ja, ditt husdjur liksom. Ja, skär vi ner den i små chunks. Nej, men vi är nere. Mjau. Ja, men du tycker inte det är äckligt att röra kyckling, eller? Nej. Hon har kommit fram till restaurangen. Hon har kommit fram till restaurangen. Okej, okay, vad ska vi göra? Vad ska nu, alltså, nu ska vi liksom inte göra någonting. Vi ska, nu har jag dragit ner röd curry här i. Det är väldigt stark luft då han för curryt. Ja, jag kände det. Det var... Han blev lite hostig. Det var heavy alltså. Hej, jag skulle hämta en röd curry. Okej, fast vi vinner detta. Alltså. Jag på riktigt, jag känner inte ens någon stress. Känner du dig ens stressad, Nisse? Nej. Det känns att tiden går långsammare för att du pratar så snabbt.
Är du med? Det är som att man lyssnar på en ljudbok i 1,5. Ja, jag mamma, det har bara gått 3 minuter och jag är inne 4 kapitlet. Men alltså, men du känns ändå också som att du är en ganska energisk människa, fast du har också den här trötta båtsmanshunden inom dig som måste få sitta själv i en sliten fåtölj. Ja, tänka. Gud ja. Så här är det. Nej, jag går i med lite sån kokosmjölk. Tack. Okej, guys, det här är ju kul, good soup. Men glöm inte att kolla in på Arla Mats TikTok. Ja, jag är där. Ja, du är där. Ja, så om ni ser leguanen så är leguanen där. Good soup. Okej. Vad ska vi göra nu då? Nej, alltså nu är det typ bara vänta. Jag tror aldrig mat har varit klar så snabbt i det här köket. Helt ärligt. Det här är ju så här, det är bra mat. Man har ju alltid någon gammal lök. Man har alltid morot. Alltså det är ju bra kylrens. Men ni säger helt ärligt, jag tror att du verkar ganska nice som person faktiskt. Jag har kunnat tänka mig att träffa dig och åka ut och fiska gädda med dig. Ja, eller... det är min... Ja, alltså jag har en sån fobi för gädda. Har du det? Perfekt. Ja, men visst, det ser någon sliska ut. Alltså, det är liksom... de är ju sliska. Det är ju som krokodiler utan armar. De är minst 4 barn per år som blir skadade av gädda. Och de ligger och trycker i vassen, du vet, som någon så här... Jag var lite med en kille som fick snoppen avbiten av gädda i Norrtälje. Nej, du skämtar. Nej. Du skämtar. Vadå, så blev snoppen Ja. Det var på första sidan Norrtälje tidning. Man fick penis av biten av gädda. Nej, du skämtar. Nej. Det här har jag tjatat om i år. Och det är, men folk minns det som alltså, att det vore igår. Det var grönsakerna. Jag bara... Okej, ska vi... Kör ner... Tallök? Ja, men hälften typ. Alltså jag var lika behövd till det här som en superhjälte på en mantel. Eller så här, de klarar sig fine åt en mantel. Liksom. Nej, det gör de inte. Nej, men alltså såklart man måste ha en cap. Ja, det men vad hade Superman varit om du tog bort hans cap i vinden egentligen? Tänkte Spindelmannen med en cap. Ooh, upgraded! Slutspurten. Glöm inte att receptet på den här smajmumsiga curryn, det har ni här uppe. Tryck på recept så får ni recept. Så. Nisse, ja? Ska du inte lägga i det eller? Vi kan aldrig typ bara för mycket grädde eller? Nej, men ta inte för mycket bara. Okej. Okay. Säger du stopp? Ja. Stopp. Okej. Okay. Ja. Okej. Trodde du att jag skulle säga nej, eller? Grädde, det här är vitpeppar. Åh, nu gjorde jag misstaget alla andra har gjort. Snälla Nisse, skrik inte på mig. Kom här 2 minuter. Okej, kör. Lås dörren! Så, så här. Stabilt! Ni ser att det blir lite hårt och bitsigt ut riset, eller? Ja, vi hoppas att det går klart. Okej. Okej. Riset. Nej, fast vi, nej, men vi är typ klara. Nej. Jag tänker inte klara. Nej. Hur snabb var du? Nej. Idag känns det nästan riggat. Vi får hoppas att våran är godare, för att det kan ju vara så att vi förlorar stort här nu. Nej, jag tror inte det. Kolla på den. Den ser ju ut som att den borde vara på Vogue, liksom. Tycker du verkligen det? Är det där Vogue för dig? Ja, det här är Vogue för mig. Nu är vi här. Tack. Ja. nej, förstås. Vi är här för att säga att jag är rädd att jag förlorat. Ja, men du har det definitivt gjort, tror jag. jag ska inte säga du. Ja, men okej. Vi börjar testa här då. Ska vi det då? Gud. Vi börjar med att Matilda kommer tillbaka med thai-maten innan vi var klara. Jättegod. Spicy. Ingen vet på den. Ni var ju jättetrevlig. Jag är så känslig för... Var du klen nu sen? Ja. Du, den kommer inte vara bra nu. Den kommer inte vara spicy, känner jag på mig. Var den bra? Var den bra, helt ärligt nu? Den vinner. Den var godare. Det är helt sjukt. Jag trodde den skulle förlora. Lite däremot. Nej. Det är lite kärna. Man ser inte ljuga i tv. Robinson ris, som jag kallar det. Ja, men jag på riktigt. Ja. Den här blev faktiskt mycket godare, säger jag. Jag på riktigt? Ja. Jag säger så här. För första gången jag säger att det blev oavgjort. Våran var godare, den var lite snabbare. Riset var lite... Ja, ni förstår. Med de orden, Bella. Så tycker jag att du var väldigt trash. Tack, detsamma. Ha det jättebra, Nisse. Det var sjukt kul att träffa dig. Du känns som en varm och trevlig person. Glöm inte att ta det lugnt ibland också. Ja, exakt. Detsamma. Snyggt skägg. Och tack. Det händer så mycket här nu. Tack nu är det semester. Hej! Semester. Hej, semester. Ja.